Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen sammanfattade vi avslöjanden och belägg som kommit fram av privatspanare genom åren. Vi gick äntligen igenom vad som var bakgrunden till hela mörkläggningen. Vi förklarade även många av de turer som hänt under åren, framför allt alla som hände i samband med åklagarens samtal med Veckans brott och vad som senare förklarades på presskonferensen 2020. Av allt att döma var det ovanligt många som tittade på videon, men fortfarande är det bara ett par hundra som prenumererar på kanalen. Jämför man med andra kanaler i ämnet blir det ett pinsamt engagemang för innehållet. Om dessa siffror har någon som helst verklighetsförankring kan det dock finnas stora rimliga tvivel om. Skulle verkligen 4 000 visningar leda till att bara några få nya medlemmar prenumererar på kanalen? När det handlar om en video som sammanfattar händelseförloppet kring mordet på Sveriges statsminister, den mörkläggande utredningen, och som ger stöd för många av de saker som privatspanare grävt fram genom åren. Skulle personer som via sammanfattningen får en inblick i helheten inte ens titta på de tidigare avsnitten för att få reda på detaljerna i alla avslöjandena? Det känns helt enkelt inte alls rimligt. Det är mycket märkligt. Men det kanske, i så fall, säger något om varför det hålls tillbaka medvetet och avsiktligt och vilka myndigheter som har möjlighet att påverka det. Tänk själv och bilda dig en egen uppfattning. Men, trots att alla nya uppgifter läggs fram, med belägg, blir det inga diskussioner om innehållet på kanalen i några av de forum som finns tillgängliga. Det finns inte ens kommentarer om att de absolut inte kan stämma. Förstår ni inte hur avslöjande det verkligen är? Att alla de mörkläggare som tydligt sitter inne med all denna kunskap, som skulle kunna peka på vilka uppgifter som inte stämmer, lyser helt med sin frånvaro. Det är en total ignorans och avslöjande feghet i att inte ens ta diskussionen om själva sakfrågorna och uppgifterna. De vet nämligen att det inte lönar sig att diskutera med den som har sanningen på sin sida. De kommer bara tydliggöra sin egen, bristfälliga kunskap, sitt redan avsiktliga ställningstagande och precis hur de vinklar informationen för att passa deras syften. Vart är diskussionen om vittnespsykologi? Om Theos varande, eller inte, på Sveavägen på mordkvällen? Diskussioner om bilden på Theo och skissen på grandmannen som stämmer mycket väl, i många distinkta drag. Varför är det ingen som ens överväger att det faktiskt var det förväxlade och flyende vittnet Stig Engström som stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan, som själv sagt att han förmodligen inte hade åkt till mordplatsen, alls om han inte blivit stoppad? Diskussioner
om det faktiskt var den topphemliga Stay Behind-övningen som var just orsaken till mörkläggningen och utpekandet av oskyldiga syndabockar som påbörjades redan på mordnatten. Varför inga vanliga poliser fick hjälpa till att jaga mördaren, varför Wiesbaden, NATOs högkvarter, var inblandade i det mesta och de poliser som vittnen såg med WT på mordkvällen helt har blivit bortstädade av skenutredningen. Varför inga diskussioner om Sydafrika efter Göran Björkdals fantastiska initiativ som redovisades nyligen i en tv-serie där regeringarna i Sverige och Sydafrika lagt locket på? Varför är det heller ingen som säger något, som själv grävt i omständigheterna från fallet under alla år? Avsaknaden av grundläggande diskussioner om faktiska omständigheter om händelseförloppet på mordkvällen, men framförallt rena kunskapsbaserade rimliga förklaringar av skillnaderna mellan vittnens uppgifter från mordkvällen, baserad på vittnespsykologiska relevanta teorier, avslöjar såklart allt om hur mörkläggningen fungerar och vilka inblandade personer som är delaktiga. Det är då inte alls svårt att ta reda på vilka personer det handlar om och vilken gruppering de tillhör. Vi kommer framöver att fördjupa oss något kring det, bara för att visa hur enkelt det är att lösa upp fallet och mörkläggningen genom att utreda mörkläggarna, istället för att gå via det manipulerade och alldeles förmaskade utredningsmaterialet. Speciellt när det gäller mörkläggningen. Det är nämligen ett totalt vakuum i Palmemordskretsar. Trots alla avslöjanden på denna kanal lyser relevanta diskussioner med sin frånvaro i många forum. Är det ingen annan som reagerar på de meningslösa diskussionerna i forumen nu för tiden om ynglingen, buss 43, fortsatta inhamringen, om Skandiamannen som gärningsman eller inte gärningsman? Det är intervjuer med personer som inte alls har en anknytning till Palmemordet, men ska säljas in som om det skulle vara relevant, genom att man rubriksätter videos med Palmemordet och ett frågetecken på slutet. Beror tystnaden på att det är så himla svårt att ta till sig av alla belägg som presenterats på kanalen? Eller att ni bara är chockade för att ni aldrig hört just dessa förklaringar och omständigheter förut? Beror det på att ni aldrig trodde att sanningen skulle komma fram så här långt efteråt? Är det för att ni själva inte har en förståelse för verklig relevant kunskap som för första gången tillämpats på hela materialet under en lång tid? Beror det på att det är så uppenbart att alla de kanaler som finns för att vädra sina åsikter om Palmemordet är fullt kontrollerade av mörkläggande krafter? När olika personer ger sig på de som vill lyfta fram de olika argumenten som avslöjats på denna kanal. Beror det på att alla som varit medvetna om mörkläggningen faktiskt börjar känna sig rädda för att de själva ska bli avslöjade och försöker fly från de som bidragit mest? Att de faktiskt förstår att allt de skrivit enkelt kommer att kunna analyseras framöver och jämföras, så det enklare går att ta reda på vem som skrivit vad? Är det kunskapen för dessa personer som är så chockerande? Att det går att förstå bakomliggande motiv bara genom att analysera material? Är det för att Sverige befinner sig i ett allmänt kaos med det regelbundna våldet i samhället, så det är lättare att stoppa huvudet i sanden för att det blir för stort om man skulle tappa förtroendet för vad myndigheter har mörklagt i årtionden? Att förtroendet för rättsstaten skulle falla som en sten? Precis det som det hotats om för grävande personer i Palmemordet. Det som vi tagit upp tidigare. Är det för att alla väntar på att Sverige ska komma med i NATO, en organisation vi har haft backning från redan på Tage Erlanders tid? Precis det som vi redan har lyft fram på denna kanal som bakgrunden till hela mörkläggningen. Går alla och väntar på att Gunnar Wall med sin mörka läggning ska presentera något nytt och revolutionerande och avgörande av det som lyfts fram på denna kanal? Eller ska han bara svamla vidare i den uppenbart planerade skendebatten som förpestat Palmemordsgrävandet de senaste åren genom att diskutera Stig Engström som gärningsman eller inte gärningsman? Någon som är helt irrelevant för vad som egentligen utspelade sig på mordkvällen. Eller är ni bara nöjda med att få reda på sanningen själva och skiter helt i om våra oskyldiga medmänniskor fortfarande drabbas?
Då jag nu i några veckor har försökt att fortsätta utreda och hitta fler belägg för samma saker som jag lyft fram i snart 2 år, så trodde jag i min naiva enfald att när väl sanningen kommer fram, så kommer alla hjälpas åt att avslöja mörkläggarna och hjälpa till att motarbeta de som försöker dölja sanningen och se till att fallet äntligen kan klaras upp och att vi kan få reda på vad som hände från de inblandade personerna själva. Att vi tillsammans kunde stötta alla de oskyldigt indragna vittnena. Det är nämligen det som är så sorgligt och tragiskt. Trots all den avslöjande informationen som presenterats på denna kanal, så är det en skamligt låg aktivitet för att ge mörkläggarna mothugg mot alla de som fortfarande drar de oskyldigt drabbade vittnena i smutsen för att lyfta fram sina sjuka teoribyggen, sälja in andra saker eller girigt tjäna pengar på den tragiska händelsen. Det är bara att titta på informationen som just nu ska fortsätta hamras in på YouTube-kanaler. Det är precis det som fortfarande pågår, trots att utredningen är nedlagd. Det är just nu, den helt gränslösa fortsatta ruttna hanteringen av vittnena blir så märkbar. Den blir även bara värre och värre, ju närmare sanningen vi kommer på denna kanal. Det är därför vi behöver fortsätta att granska mörkläggarna och tydliggöra att det inte handlar om några misstag, någon epidemi av inbillad psykisk ohälsa, i Palmemordskretsar specifikt, utan handlar om enkla och uppenbara motivbilder av och med ruttna och sjuka bedragare. För att försöka knyta an till rätts- och vittnespsykologiska teorier som används i utrednings- och brottssammanhang kommer vi i folkbildningsförsök att fokusera på en specifik teori i detta avsnitt. Det handlar om begreppet cherrypicking, eller körsbärsplockande, som är ett stort problem i vetenskapliga sammanhang. Det går att lyfta fram hypoteser och egna sanningar genom att bara välja ut den information som stöder ens teori och sedan aktivt undvika det som inte passar in på det vi vill få fram. Ibland kan detta ske omedvetet, men ofta handlar det om att det är medvetet. Speciellt som det är uppenbart att personer som blir informerade om detaljer som de undviker bara låtsas som att de inte finns och helt ignorerar dem. Så, den senaste tiden har poeten på YouTube till slut försökt sammanfatta sina körsbärsplockade detaljer i 6 delar i sin syntetiska och hemsnickrade poetiska teori om att vittnet Inge Morelius, dekorima man, skulle vara vittnet Anders Björkman. Eller Morelius, minnesspöke, som de andra i gänget, som pekar ut det förväxlade vittnet Stig Engström som gärningsman, kallar det. Detta, mytmosande, som den ryggdunkande podden, lyft fram flera gånger. Förstår ni inte hur fruktansvärt det fortfarande är att både vittnet Morelius och vittnet Björkman ska utsättas för en sådan här smutskastning och förlöjligande av deras uppgifter? Varför är det ingen som reagerar när medmänniskor som varit så utsatta i så många år fortfarande blir dragna i smutsen av mörkläggande krafter? Varför gör ingen någonting? Märker ni inte själva det uppenbara mönstret i hur det i bara vissa detaljer ska gälla tidiga vittnesförhör för att uppgifterna ska tas med? I andra fall är det bara utvalda vittnen som ska ingå. Det finns inga förklaringar till en helhet runt mordet, utan det ska bara handla om den enda precisa sekvensen som ska bevisa hela fiktiva teoribygget om den ensamma gärningsmannen som utan att det nämns bara handlar om en bridgespelande reklamgubbe från Täby när väl allt kommer till kritan. Vi har redan tagit upp ett helt avsnitt med detaljer. För att summera så ska vittnet Morelius självklart ha missat att det kom 3 personer gående för att hans vänner kommer tillbaka från bankomaten. Poeten undviker helt den information som vittnet Morelius lämnar, att han aldrig tappat blicken på gärningsmannen. Vittnet Morelius ser bara paret komma gående och gärningsmannen kommer fram från avfasningen och skjuter personerna bakifrån. Det är precis det som hände. Poeten försöker alltså att hitta på en historia om att det är vittnet Björkman som vittnet Morelius skulle ha sett, bara för att vittnet Morelius inte ser Björkman någon annanstans. Denna slutledningsförmåga är häpnadsväckande ur ett vittnespsykologiskt perspektiv.
Menar den här poeten att det är Björkman som Morelius ser som beter sig så märkligt så att Morelius redan förstår att något kommer att hända innan paret kommer gående? Det är så dumt så. Är det alltså Björkman som har betett sig så avvikande så att han har fångat Morelius intresse så mycket så att Morelius sedan ska kunna förväxla gärningsmannens agerande och utmärkande drag med den helt paralyserade Björkman? Även om Morelius har motljus finns det absolut ingen möjlighet att förväxla siluetten av en längre, iskall, slaktande yrkesmördare från södra Afrika och en kortare, onykter och tvekande man. Poeten försöker såklart att få det till att det är vittnet Björkman som Morelius ser, därför att Morelius uppger att gärningsmannen väntade mellan ingången till Dekorima och avfasningen. Här godtar inte poeten några som helst uppgifter från Morelius själv, som säger att gärningsmannen stod vid avfasningen. Där satt jag och väntade och såg en man stå vid Dekorimas fönster och han rörde sig lite försiktigt åt bägge hållen. Och det är alltså utanför det skyltfönstret här borta? Här? Själva avfasningen så att säga. Ja. Och det är det här som poetens körsbärsplockning blir som tydligast. Precis som vi tidigare redovisat finns det nämligen en mycket rimlig vittnespsykologisk förklaring till Morelius samtliga uppgifter under alla år. Det är att där Morelius sitter i sin bil på mordkvällen så ser det inte ut att finnas en avfasning i hörnet på fastigheten. Morelius menar då att avfasningen är slutet på huset i de tidiga förhören eftersom han inte förstår vad som avses. När han senare förstår innebörden av avfasningen blir det såklart hans förklaring till vart gärningsmannen stod. Det är precis det som hände. Anthony White stod vid avfasningen, något gömd för paret vid reklampelaren och ur sikte för vittnet Björkman. Anthony stod där för att invänta paret som träffade Theo vid reklampelaren, eftersom det var just det som var bakgrunden till att sydafrikanska säkerhetsagenter ens hade möjligheten att komma åt Olof, oanandes och oskyddad, en sen kväll på en gata i stan. Det märkliga är att poeten till och med har mage och anklagar media för att ha spridit en så felaktig bild av vittnet Morelius vittnesmål om den väntande gärningsmannen, som han har hållit fast vid under hela tiden. Det är bara hoppas att poetens smutsiga anklagelser, till höger och vänster, stoppar hans pretentiösa framtoning som någon slags poet i framtiden. Men det är inte bara Morelius som blir dragen i smutsen i poetens sjuka resonemang. Poeten anklagar även vittnet Björkman för att inte ens uppge att han skulle ha promenerat och ställt sig vid Dekorima-ingången när sällskapet kommer gående. Det är en helt sjuk slutledningsansats. Den absolut grundläggande utgångspunkten i Björkmans utsagor, baserat på vittnespsykologisk kunskap, är att Björkman under denna tid inte gör någonting. Uppger inte Björkman något, kan man inte hitta på att han gör det ändå. Varför Björkman inte säger att han bara stod kvar och inte gjorde något är självklart för att man aldrig gör det. När senast hörde du en person säga, sedan stod jag där en stund och inte gjorde någonting? Uppger inte Björkman något, står han alltså kvar utanför banken när han skilits från sina vänner eftersom han väntar på att de andra vännerna ska komma gående norrut. Varför skulle Björkman gå tillbaka för att möta upp vännerna om de ändå var på väg norrut? Det finns ingen rimlighet i det. Det är därför som Morelius inte ser Björkman eftersom han står vid banken. Det är nämligen där han står när han blir passerad av någon. Det som vi tagit upp tidigare i ett avsnitt. Jag menar att det är det förväxlade vittnet Stig Engström som passerar Björkman och svänger in på Tunnelgatan för att kontrollera tiden i Dekorima-ljuset. Det är nämligen precis i samband med denna information under rättegången som Björkman även berättar när han för första gången såg sällskapet som innehöll paret Palme. Då var han 8 till 10 meter ifrån. Vi lyssnar. Advokaten Liljeros. Ja,
Du sa någonting om att du har en svag aning om att du hade sett någon annan person gå förbi. Vad innebär detta? Ja, man registrerar inte allt som händer, utan men folk i rörelse, och det var folk som gick på Sveavägen. När du gör de här iakttagelserna, befinner du dig då, var befinner du, hur långt ifrån korsningen Tunnelgatan är du på ett ungefär? Jag är utanför banken, möjligtvis någon meter närmare Tunnelgatan. Ja, det är ett stycke därifrån i alla fall. Ja. Är det någon person som passerar dig, går framför dig? Utöver det här sällskapet som du talar om? Inte vad jag minns. Men det kan ha varit det. Det kan ha varit det. Jag kan inte komma ihåg något. Och sen säger du att du ser 3 personer och du får ett intryck av att det är ett sällskap. Ja. Och på vilket avstånd är du själv ifrån dessa människor då? Ja. 10-8 meter, något sånt. Det finns absolut ingen chans att Björkman skulle ha passerat sällskapet vid reklampelaren, stått vid Dekorima-ingången och där upptäckt sällskapet och sedan promenerat bakom sällskapet i flera meter när väl skotten faller. Det finns inte en möjlighet att Björkman kan ha missat att uppge poetens helt sjuka händelseförlopp under alla förhör och rättegångar. Men, framför allt annat, hur skulle Björkman ha kunnat stått till höger om Dekorima-ingången från Morelius synvinkel, sedan följt sällskapet i flera meter och sedan i skottögonblicket fortfarande stått vid ingången då han uppger att han tog ett kliv fram eller bak för att gömma sig? Det finns absolut ingen möjlighet att Björkman skulle kunna vara Morelius minnesspöke. Det är en fiktiv historia som ska hamras in av mörkläggande personer som vill peka ut det flyende och förväxlade vittnet Stig Engström som gärningsman. Det som ur ett vittnespsykologiskt perspektiv rimligen är det verkliga händelseförloppet är att Björkman står kvar utanför banken och väntar på sina efterföljande kamrater på väg norrut. Han blir passerad av Stig som ska med tunnelbanan. Själva passeringen kan till och med vara just det som får Björkman att ge upp väntandet och faktiskt börja gå söderut på Sveavägen. Det är då han upptäcker sällskapet vid reklampelaren 8-10 meter ifrån som verkar ha så trevligt. Björkman ser Theo med sin blåa jacka och mörka stickade mössa. Björkman fortsätter gå söderut samtidigt som paret sneddar in från reklampelaren. Det är då han följer sällskapet. Björkman missar att det bara är paret som kommer gående då Theo står kvar vid reklampelaren eftersom Björkman fortsätter att hålla utkik efter sina vänner. Det är därför som Björkman upplever att han går bakom samma sällskap i flera meter och när väl skotten faller så utgår Björkman från ett kognitivt schema att det är samma 3 personer som hade så trevligt som även är inblandade i skottögonblicket. Det finns nämligen starka belägg för att det verkligen var så. I det absolut första förhöret uppger Björkman för polis Lena Lör att gärningsmannen hade en blå jacka och att han var lika lång som han själv. Det stämmer mycket bra med Theo. I senare förhör uppger Björkman att mannen hade en mörk rock, vilket är det som gärningsmannen hade på sig. Det stärks ännu mer av att Björkman i senare förhör till och med uppger att gärningsmannen kan ha stått runt hörnet och väntat. Vilket helt stämmer med vittnet Morelius uppgift om att det var vid avfasningen vid Dekorima. Allt förklaras alltså genom de förändringar som sker genom Björkmans vittnesmål och uppgifter under rättegången. Vittnet Björkmans förändringar i vittnesmålen är verkligen guld i att förstå hur han med tiden förstår att han blandat ihop de 2 olika personerna. Allt detta undviker såklart poeten, trots att han blivit informerad om de rätta omständigheterna vid flertalet tillfällen. Vidare blir det ännu värre när poeten avslöjar sig ännu mer, när han vägrar, trots uppmaningar, blanda in vittnet Anders Delsborns uppgifter i helheten. Det är nämligen där det spricker helt för poetens syntetiska mysterier. Delsborn berättar samma sak,
att det varit en grupp på 3 personer som samtalat när han tittar åt vänster medan trafikljuset visar rött. Han kan till och med placera personerna sinsemellan. Theo mot fasaden och paret med ryggarna mot Delsbon. Att det verkligen var en blå jacka som Delsbon uppgav för polisvinden har vi poliskommissarie Gösta Söderström att tacka för, när nu uppgifterna som Delsbon lämnade senare under natten blivit förvanskade av Palmeskenutredningen. Att Delsbon via sina kognitiva scheman, även han, utgår från att det är samma 3 personer han ser i skottögonblicket som vid samtalet, gör att händelseförloppet stämmer mycket väl mellan alla dessa vittnesmål genom att man använder vittnespsykologisk kunskap som grund för att sammanföra vittnesmålen i ett verkligt händelseförlopp. Självklart undviker poeten även vittnet Nicola Fausis uppgifter som gör gällande att han faktiskt ser samma blåa jacka han mötte i samband med paret Palme, komma fram bakom reklampelaren och försvinna in i Dekorimas varuingång. Självklart undviker poeten helt vittnet Anna Hages uppgifter på senare år om att hon faktiskt sett samtalet mellan paret och den hon också trodde var gärningsmannen innan skotten. Det finns alltså ett helt rimligt och verkligt händelseförlopp som har stöd i de flesta oskyldiga vittnenas uppgifter, om man analyserar dem över tid och i olika sammanhang. Då måste man fråga sig varför hittar poeten avsiktligt på, undviker sanningen och ljuger om allt detta. Förstår ni nu att det finns absolut ingen möjlighet att poeten bara har gissat sig fram till den här fruktansvärda teorin som verkligen smutskastar vittnenas uppgifter ännu mer? Samma påhitt som hela gänget, med Stig som gärningsman, har försökt hamna in under en lång tid nu. Det finns alltså en mycket smutsig motivbild till att ge sig på vittnena. Självklart låtsas poeten som om att han inte vet mer, men i hans övriga videos blir det så tydligt att någon annan gärningsman kan inte ha försvunnit Luntmakargatan norrut. I videos uppe på åsen är det väldigt troligt att det är Stig Engström som springer, men poeten vägrar, vilket blir nästan komiskt, att inte uppge om Stig skulle varit gärningsman eller något annat. Vi har redan tagit upp de fruktansvärda påhoppen som poeten gjort på vittnet Jeppsson och journalisten Borgnäs, om att Borgnäs skulle ha planterat falska minnen hos Jeppsson, förutom att poeten, via magasinet Filter, dragit in en oskyldig ambitiös finsk tjej i hans smutsiga fiktiva, syntetiska mysterier vid mordplatsen. Och hur blir man behandlad när man väl lyfter fram argument som ska försöka tydliggöra hur illa poeten beter sig? Antingen blir man uppmanad att söka läkarvård eller så får man en video som handlar om något helt annat än ett sakligt innehåll. Rakt igenom ett ruttet och smutsigt agerande. I ett klipp på den mystiska poetens kanal läser han upp mitt meddelande jag skrivit, som efter många gångers frustrerande påpekande självklart blir skrivet med en sådan ton. Vilket är precis det jag informerar om i meddelandet. Då väljer poeten att lyfta fram hur jag blir provocerad av att poeten påstår att Dekorima-mannen är en myt. För att lyckas förstå meddelandet behöver då poeten bryta ner det bit för bit. Nu väljer poeten direkt att lyfta fram att det handlar om att jag formulerar mig i affekt och är provocerad och fyller sedan på med sin egen förklaring att det handlar om att jag investerat i en egen teori. Fokus flyttas sedan till ordval och att formuleringen oskyldiga vittnet Morelius handlar om att jag hanterar honom moderligt. Om poeten avsiktligt missförstår begreppet oskyldigt i sammanhanget så syftar det såklart på att vittnet Morelius absolut inte har något skäl till att ljuga, vilket andra vittnen som Lisbeth Palme har. Det vänder poeten alltså till att jag anklagar honom för att anse att Morelius var skyldig till något. Det får den mystiske poeten att återdra slutsatsen att det handlar om en affektladdad kritik som mer handlar om mig som person än det som jag fört fram flera gånger. Det är såklart symptomatiskt för de som grävt ner sig för djupt i Palmemordet och sedan börjar han svamla om mystiska heliga apostlar. Är detta verkligen på riktigt?
Hoppas alla minns hur typiskt mönstret är för alla de som vet att de inte kan svara på kritiken, att de går på personen som framför den, istället för att svara på den sakliga delen. Märk väl att detta var för ett år sedan, när jag hade möjlighet att tydliggöra alla uppenbara och avsiktliga smutsiga anklagelser som poeten gjorde mot vittnet Morelius. Så när poeten försöker sammanfatta sitt syntetiska mysteri i 6 delar, så handlar allt såklart om att fortsätta hamra in att Stig Engström skulle vara den ensamma gärningsmannen som skulle ha följt paret och sedan skjutit skotten i Dekorima-hörnan, på ett av vittnet Morelius beskrivande sätt, som en iskall slaktare, som visste precis vad han gjorde. Det är helt sjukt. Poeten körsbärsplockar verkligen de uppgifter som skulle kunna stötta hans syntetiska mysterier, men undviker och ignorerar alla andra som kastar omkull gängets luftslott. Trovärdigheten är såklart nere på 0. Men det blir då intressant att se vilka ringar på vattnet som hela upplägget för med sig, så man kan fortsätta identifiera mörkläggarna. Självklart är kärnan i mörkläggningen, gissningsvis så pressade, att de måste backa varandra också i alla forum. Vi har redan belyst hur podden backar poeten i hans mytmosande. I en annan sekvens av samma klipp hänvisar såklart poeten till de program som podden gjort med honom, vilket såklart länkar ihop dessa personer. Poeten hyllar podden, som polisanmäler mig istället för att svara på saklig kritik. Podden hyllar poetens mytmosande Dekorima-man och utmålar mig som affektfull och som hanterar vittnen moderligt. Vi märker hur poddens husexpert Johan Lundqvist, eller Jean Esposito, eller MOP-spanaren, vad han nu än ska kalla sig, stöttar poetens påhitt. Självklart dyker poetens syntetiska mysterier upp i Gunnar Walls blogg. Ni vet, den bloggen där en bild på Theo inte fick publiceras, utan att man blev avstängd i 6 månader för att man ville det. Börjar inte snaran dras åt kring alla de personer som verkligen arbetat för en mörkläggning ända sedan Thomas Petterssons fiktiva bok släppts, eller presskonferensen 2020? Är det verkligen så svårt att förstå att mörkläggningen självklart har fortsatt, trots att utredningen avslutades på ett så märkligt sätt? Så vad är det egentligen som är motivet bakom att han bidrar till den fortsatta mörkläggningen? Kan det vara så simplistiskt, som han själv uttryckt sig, att han bara vill försöka sälja in sin pinsamma poesi? Varför blandar han Palmemordet med sin poetiska pretentiösa smörja på samma kanal? Det är bara att titta på antalet visningar. Ingen är intresserad av hans övriga material, men han vill gärna fortsätta producera smörjan i kombination med pinsamma bilder på sig själv, drömst, blickandes åt alla håll. Det handlar då rimligen om att han får ersättning för att bidra med sina vilseledande syntetiska påhitt, för att kunna harva runt i poesiträsket. Man kan verkligen undra om poeten inte ens insett att kombinationen Palmemordet och poesi inte är en speciellt bra idé att kombinera. Det blir faktiskt rätt komiskt, vilket såklart märks i det frustrerande tonläget på poeten i kommentarsfältet. Så varför är det ingen som gör något? Varför är det ingen som blir förbannad, som jag, när de oskyldiga vittnena fortsätter att dras i smutsen för de uppgifter de lämnat genom åren? Det händer mitt framför er. Under tiden som ingenting verkligt och relevant händer. Det är det här jag nämnt tidigare. Det är när goda inte gör någonting som det onda, i detta fall mörkläggningen, vinner. Det är verkligen en skam för Sverige att detta fortfarande består. Även för världen, när denna information kommer att komma fram. Precis som Olof Palme själv skulle ha kunnat uttryckt sig. Och det är en skam för världen så länge detta består. Självklart kommer Gunnar Walls bok ta en hel del fokus framöver. Ser ni inte mönstret i hur nya saker hela tiden dyker upp som inte alls har ett dugg med det verkliga händelseförloppet att göra? Det är skendebatten om Stig Engströms varande eller icke-varande som gärningsman som ska ta allt fokus. Den diskussionen som redan planerades i samband med att han skulle pekas ut.
Att Stig Engström är oskyldig som gärningsman är helt uppenbart för alla tänkande och medmänskliga människor. På denna kanalen har vi tidigare gått igenom precis varför han ljög som han gjorde. Han kämpade för sitt liv för att inte själv åka dit som oskyldig syndabock för mordet, när han flyende från den riktiga gärningsmannen egentligen bara förväxlades av vittnen och flydde upp på åsen. Stig var till och med en hjälte, och den som såg till att vi fick dit en hederlig poliskommissarie till mordplatsen som innebar att vi faktiskt har kunnat reda ut den här soppan, äntligen. Precis som tidigare så spara allt som skrivs om Gunnar och hans bok. Vilka mediekanaler som stöttar och marknadsför hans bok. Vilka enskilda personer som lyfter fram den. Det kommer vi kunna använda framöver när vi kartlägger mörkläggningen mer. Till er andra, okritiska individer, vill jag bara försöka ge tipset. Betala inte för en bok som kommer att hjärntvätta er själva. Det kommer bara att komma fler böcker från giriga mörkläggare med nya irrelevanta historier.